kyrkan, vi ska vara med om hur det här sitter här framme genom dopet. Det som Jesus har gett oss en gång vi upptagit i den kristna kyrkan. Vi kommer att sjunga några gemensamma sånger under dopet och vi börjar med... Sannerligen, den som inte tar emot Guds rike som ett barn kommer aldrig dit in. Och han tog dem i famnen, la händerna på dem och välsignade. Och så får vi också göra efter Jesu föredöme med vårt dopbarn idag. Så får jag inte komma fram. Willem Knut Algott. Gud, du som ensam räddat av honom, vi lever i det fria. Willem Knut Algott. Skriv hans namn i livets bok och bevara honom. Din panna, din mun, hjärta. Jesus Kristus befriar dig och kallar dig som hans lärare. Sådär, då har vi också fått be över Willem Knut Algott och lyssna till berättelsen om när Jesus la händerna på barnen också. Den andra bibeltexten som hör till dopet och som är själva anledningen till att vi samlade här i kyrkan idag vill jag också läsa från slutet av Matteus evangeliet. Jesus sa, åt mig har getts all makt i himlen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och lär dem att hålla alla det bud jag gett er och jag är med er alla dagar till tidens slut. På det bibelordet är det som vi är samlade till dop här, till högtid i kyrkan idag. I den gemenskapen över tiden och över världen där som människor blir döpta in i. Som är den världsvida kristna kyrkan. En gång sände Jesus ut några få i ett litet hörn av världen med uppgift att döpa och lära människorna vad han hade gett dem. Och de gjorde det över tiden och över världen så spreds det budskapet. Det är gemenskapen där vi tillsammans nu ville knyta. Nu ska vi se, vi ska sjunga psalmen 193 och hos det tina så behöver vi få vatten i dopfunken. Musik.
tackar dig för att du i dopets källa låter det vatten strömma fram som ger världen liv. Sänd ditt ord och din ande i detta vatten, så att han som ska döpas är vid dig och rena dem syndes. Föd honom till ditt liv i Kristus och förena honom med ditt folk. Det är vår lärare Jesus Kristus. Amen. Låt oss nu tillsammans bekänna den tro som vi döds till i Kristus kyrka. Och då står vi upp. Gör det nederstigen till dödsriket. På tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda. Uppstigen till himmelen. Sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida. Därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmänlig kyrka. Det heliga samfund, syndernas förlåtelse. Kom fram i barn där så kan vi. I den knut Algot jag döper dig, Fadern och Sonen och den helige ande. Ett sånt här ljus, det är... Det ska vara, det är en bild. Jesus säger på ett ställe så här. Jag är världens ljus, den som följer mig. Jag inte vandrar i mörkret, utan har livets ljus. Om det vore alldeles mörkt här inne, och vi inte visste det var vi har, då skulle det här vara nog för att vi skulle kunna hitta. Och nu är det ljust, så nu betyder det inte så mycket. Nu kan det mest vara lite vackert. Men då gör det det. Och det här är en bild för vår tro på Gud. När det är mörkt så betyder det väldigt mycket. Mm. Och Jesus han säger det, att den som följer mig ska inte vandra i mörkret. Det är ett löfte som vi får vid människor också i framtiden. Och idag så får det här ljuset vara en bild, en symbol att när vi döps vi människor så tänds våra liv tillsammans med Gud. Och nu också för bilden idag. Nu kan vi be för det nydöpta barnet. Barmhärtige Gud och Fader, barnen är vår framtid, vår oro med vår glädje. Därför ber vi dig idag för Wilhelm Knut Algot som du tagit emot i dopet. Låt han få växa upp i trygghet, frihet och gemenskap med andra. Ge honom den tro som bär också i livets svåra stunder. Låt också glädjen över vad du fått ge oss i dopet prägla hela livet så att vi växer till och mognar i vår tro och en gång får dela den himmelska glädjen hos dig. Så får vi också tillsammans be Herrens frid. Fader vår som är i himmelen, helgat var det ditt namn, tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd, giv oss idag och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss inte i frestelse, utan fräls oss ifrån.
Till riket är ditt, makten och härligheten i evighet. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nåd. Herren vände sitt ansikte till er. Thank you.
Jag tror att det är bra.